Vem blir inte glad av att se en mörkbrun Volvo 245 årsmodell 1980? Ja, man blir bara glad. Och de som refererar till Sunes jul och Sunes sommar vet ju egentligen också varför det är lite speciellt med en brun 245. Nu är han ju riktigt ihopfrusen och vad är han säger? Förbannade jävla biljävel. Han har ju gått en del, han har ju bara gått här uppe, han har gått 44 000 mil nu så att, och, ja klart det är en Volvo så det är rost på, men det är ju en laståsna, de är ju perfekt 245 av, det är ju som symbolen av en riktig Volvo så att, den här är riktigt rolig. Hallå, hallå! Men tjenare! Läget? Jo tack, det är bara fint. Hur det här var ett roligt ställe. Ja, jag vet inte vad man ska säga, här finns det mycket grejer, mycket udda prylar om man säger så, och ja, vanliga prylar med. Det beror på hur man ser det. Ja, det såg ut som en mack här utanför ju. Ja, alltså jag började ute och gjorde en BP-mack, det var det första jag gjorde när jag flyttade hit. Och sen så här inne skulle det egentligen bara vara som ett vardagsrum för mina bilar. Men jag är ju nördig så min hobbys har en tendens till att spåra ur ganska mycket. Och ja, det här är väl resultatet. Då var det inte bara en mack ute utan då var det, jag hade stått 2 stycken mackar här inne så att ja, det har blivit lite mer grejer än man kan tänka sig att man ska ha eller behöva. Men ja, det är ju roligt, någonting ska man ju göra. Och PV fick stå ute då? Ja, det där är ju som kul för det där är ju alltså den bilen har faktiskt lite rolig historia bakom den, för den bilen har aldrig någonsin varit en bil. Utan det där har varit en skylt som har stått på ett tak. Det var så att den där började sin karriär uppe i Piteå. Och då blev han aldrig en bil utan den var bara liksom en symbol de satte på taket mellan, ja ska man säga, deras skyltar de hade. Så hjulen sitter monterade på en ram som de hade när de var som sagt takskylt. De har haft den på Volvo i Piteå i alla år men sen plockade de ner den. Och då fick jag ny som där och med hjälp av en kompis och då lyckades vi köpa den där. Så den passar perfekt att ha utanför macken bara så att det ser ut som att det står en bil som står och tankar så att den är helt perfekt i ändamålet och det inte finns någon inredning eller någonting, då är det som ingenting som kan vara illa av dem man säger. Men du har ju inte bara en PV, du har ju massa grejer här inne. Ja, jag vet inte, vi får kanske börja med det som jag kanske står bredvid här och det är ju en 66a Mercedes 230, en Wingmerca W210. Och det som är roligt med den här bilen det är det att jag är andra ägaren på den och den är helt original. Och jag köpte den av han som beställde den ny 1966. Det är originallagt, det är originalinredning, motor, allting. Och sen har den gått 38 000 mil. Så det är ingen lågmilare heller för den delen. Så den har ju varit han har kört med den väldigt mycket. Det finns ju skavanker såklart på med tanke på att det är en originalbil. Men det gör som ingenting, den ska få bli så här. För det är så roligt att just att det är första året med faceliftade Wingmercen där de får blinkersen flyttar ner från framskärmen dit fram och sen är det även första året då du kunde köpa 230 motorn och det är ju en rak sexa på 120 hästkrafter så det är lite roligt att köra mot om det hade varit typ en 200 diesel eller något sånt här så den här är ju inga bekymmer, jag har kört med den här väldigt mycket, jag till och med var ner till Lund i Skåne och hälsade på en kompis körde den här bilen, tog den här bilen och körde ner med den och det är ju inga problem att ligga typ i 120 på E4 om man säger. Den går att köra så fort. Det enda som händer det är att det får mycket bränsle. Men det är det värt. Alla dagar i veckan. Men till Lund härifrån måste vara typ 140 mil. Ja, något sånt. Jag körde via Värmland också. För jag var hälsade på en kompis i Värmland. Så jag tror att rundsvängen var nästan 300 mil i slutändan. Och den här är ju också det. Jag kör nu bara på 98 oktan också. Så att, men ja, det gick det med. Vad var det här då? Det här är en 63 Impala. 4-dörrar och stolpe. Om vi ska säga typ Sveriges vanligaste pilsnerbil. Men det här är absolut inte en pilsnerbil. Det här det är nog, jag ska nog ärligt säga att det här är nog Sveriges finaste. Jag har sett mycket 63 i mina dagar, men jag har aldrig sett den som är i närheten av det här skicket. Och jag köpte den 2015 nere i Härnösand. Anledningen var att jag var ute efter en 64. Jag är ju Jönssonligan-fan. Jag var ute efter en 64 Impala svart. Men här kom ett par annons. Den såg så jäkla fin ut, just röd och vit. Så jag åkte ner, kikade på han, köpte han direkt. Och ja, alltså det är magisk bil. Alltså det är ju, jag gillar ju de här som sagt lite mer fyrkantiga 60-talsbilarna. Och just med tanke på att man har sett Jönssonligan så just den här
63 är ju egentligen lite snyggare om jag ska säga så mot för 64. Men just också att den är i så bra skick, det är ju där grejen är. För den här har inte haft många ägare heller. Den är såld ny i Baltimore, Maryland i USA 63 och han som köpte den hette George Pride. Och jag tror han hade bara 3, som jag kollade upp det så jag tror han hade 3 ägare i USA innan han kom till Sverige 2010. Och jag är den som har haft den längst, jag köpte den 2015 och har väl inte tänkt sälja den. Det är som mina kompisar brukar säga också, om du hade hoppat in taket, rövknäckt den och byggt enorm stereo igen så hade du säkert fått 100 000 till för den, men det är jag inte sugen på. Det är kul om det finns någon som är fräsch i alla fall. För det är inte ofta man ser dem i det här skicket, det är en sak som är säkert. Ja, så den bil som står där under, det är ju faktiskt min brors bil, så det är en 68 Plymouth Sport Fury Cub. Inte kanske så, inte så jättevanlig bil, men han hade inte plats hemma för det, så då fick den hamna här inne. Men du, båten ovanför? Ja, vad ska jag säga? Plastbrist. Den där båtkonstruktionen kunde man köpa typ, alltså på postorder. Du köpte ritningen på postorder. 2,5 meter lång och 1,80 bred. Så att den är inte alls stor, han väger ju ingenting. Kanske väger 70-80 kilo, så det är verkligen lätt. Och när du kör den så du sitter inte igen och kör, du ska stå liksom på knä och köra båten. Så att det är ju riktigt så här när de höll på 60-talet, de höll på och körde båtracing, då hade man den där typen av båt. Så man ska ju inte ha mer än typ 10-15 hästar räcker nog gott och väl för att den där ska börja studsa och fara. Men du, de har mycket skyltar där inne? Ja, ljusskyltarna är ju också det här. När jag köpte det här huset och man skulle som börja fylla ut allting med grejer så ville jag vill ha belysning så ska jag slippa ha igång belysning i taket. Så då börjar man kika och hitta ljusskyltar. Och jag är inte så mycket för kanske just neonskyltar, men just sådana här gamla ljusskyltar, 50-60-tal, de är så snygga. Det är så mycket tid nedlagt på att utforma dem och sådana här grejer. Och många av de som sitter här är ju mycket som är bilrelaterade om man säger, och så sen lite grann av telefunken, för min farfars far sålde nämligen telefunken och radio och tv, så den var rolig när jag fick tag i den. Sen den där garanterad svensk korv, den var bara för att det var kul. Man måste ju ha en korvskylt för fasen. Bara för att det var roligt. Tobaksreklam är också roligt, de gjorde också mycket roliga grejer en gång i tiden. För alla som kan Sällskapsresan vet ju också vad det här är för typ av åsna. Mata in med cigaretter och så sen så sagt kommer de ut här. Så det är lite kul då. Ja, askkoppar har man ju en del också, så att det är också ganska roligt. Jag fick den där i 30-årspresent av några grannar till mig. Som bor inte så långt härifrån, och då såg jag den här åsnan, och jag är ju som sagt gillar ju svenska gamla filmer, så jag såg den där åsnan direkt och jag bara det är ju den från Sällskapsresan som de sitter och håller på att måla på. Och jag frågade direkt bara, får jag köpa den? Nej, de skulle inte sälja den. Och sen när jag fyllde 30, då var de förbi här och då fick jag ett paket av dem. Och de hade skrivit som en fin text och allting, och när jag öppnade upp och så såg jag att fan, det är ju åsna. Det var bästa 30-årspresenten måste jag säga. Hörru, det här är en Volvo Duett, årsmodell 1968, och de tror de gjorde ju duetten fram till 69, så jag tror det näst sista året de gjorde de sagt där till, har jag för mig, jag ska inte säga säkert. Men den här köpte jag i Piteå, för har man Max så måste man ju ha duett. Det är ju som tillhör, som de hade ju de här bilarna som firmabilar på 60-talet, så många hade ju duett, och även min farfars far, de hade också det. Den var visserligen Gordini-blå, men när jag skulle köpa den här, då hade jag en klar plan att den ska bli BP's färg, så den ska bli grön, vit och gul. Sen i somras tog jag tag i och lackade i ordningen och gjorde den som klar. Så då tänkte jag, nej, den ska inte stå ut en vinter till, nu får han stå inne. Sen är jag ju inte klar med den heller, det är ju lite mer som fixa, den är ju inte besiktad eller något sånt där, så att det får jag väl ta då tid kommer, men just nu när jag fick den i rätt färger och med takräcket och de här utsvängbara husvagnsbackspeglarna som man kan skruva så här och dra ut, så vart det ju ännu mer klockrent. Och som sagt, och även skyltarna som sitter på, det kommer ju från
min farfar när han hade macken, då hade han de här, för det sitter ju magneter på de där skyltarna så kan man ju ta lös dem. Så att då hade han ju sagt Giveberg, radio, tv, BP bensin. Så det är lite kul, så de passade som hand i handsken på den här bilen. Så det är 2 stycken, en på passagerardörren och en på förardörren. Är det bra kombo ändå att sälja radio, tv och ha mack? Ja, alltså han var ju affärsman ute i fingerspetsarna så det var ju lite gott och blandat. Jag tror på vissa visitkort jag har så är det väl bensin, bensin, radio, tv, sport och fritid. Det står på det. Väldigt mycket säljknep. Om man skulle sälja en tv-apparat och kunna lasta in det i bilen. Och så kunde han åka till en kund och säga bara, har ni en tv? Nej, det är ingen tv. Ja, men då får ni ta den här tvn och så får ni ha han och testa han och se om han fungerar, om han är bra. Och så sen ska ni ha han, då ringde ni mig. Så klart att på 60-talet ha en tv, herregud, det var ju verkligen lyx. Så att han fick sällan ta hem någon tv-apparat. Det var istället så att han skickade en faktura och fick de köpa han. Så han har mycket sådana roliga idéer. Tanken är väl att den ska väl besiktas och bli helt körklar någon gång. Men när det blir det törs jag inte säga för att den stod det hela första vintern, gjorde jag inte ett piss på han och sen fick jag ryck att göra i sommar. Så att vi får se. Det har en tendens att komma saker emellan. Amazon har du också. Ja, det är faktiskt, det ska sägas också, det är också förvaring. Det är min brors sambos bil, men det är en rolig bil ändå att ha här inne. Det är en 64 fyrdörrars och det är en automat. Så det är lite kul att det är en automatbil, för det var inte så vanligt. Jag vet inte när de kom med automat, men det är ju det på 60-talet någon gång. Så det är B18 automat. Så att det är en rolig bil att ha här inne. Den passar som bra på macken bredvid duetten också. Så att den får gärna stå här även om det inte är min. Vad har du köpt här? Vem blir inte glad av att se en mörkbrun Volvo 245 årsmodell 1980? Man blir bara glad. Och de som refererar till Sunes jul och Sunes sommar vet ju egentligen också varför det är lite speciellt med en brun 245. Och nu är han ju riktigt ihopfrusen och vad är han säger? Förbannade jävla biljävel. Ja, den ser lite frusen ut nu. Eller? Ja, det här rymdes inte in i huset, den får vara ute. Men sen är det också roligt att vara ute och köra när det är vinter, lite bak i skivet och lite roligt. Så att han har ju gått en del, han har ju bara gått här uppe, han har gått 44 000 mil nu. Så att, och, ja, klart det är en Volvo så det är rost på, men det är ju en laståsna, de är ju perfekt. 245 det är ju som symbolen av en riktig Volvo. Så att, den här är riktigt rolig. Jag har varit hos många människor, de har bilar och mopeder, men du har gått en annan väg. Ja, bor man i norra Sverige eller så långt norr som jag, så då är ju snöskoter är ganska viktigt. Det är ju någonting som man är uppvuxen på. Vi har ju ofta snö, nu är det visserligen mer snö i södra Sverige än vad det är här, så att någonting är ju galet, men ja, snöskoter är alltid någonting som har legat en varmt om hjärtat. Och jag började ju köra skoter redan jag var 7 år gammal, började man köra, och det var just med den där Skido Elan som stod där uppe. Så där började väl intresset runt det. Sen har det ju, sen har jag alltid, farfar har jag alltid kört Ockelbo, och Ockelbo är ju också lite grann förknippat till pistvakt, så att då Ockelbo också legat varmt om hjärtat. Så att här inne så står det 5 stycken Ockelbo, så det är en Ockelbo Turist, Ockelbo 600 Polis, en Ockelbo 300 och sen Ockelbo Turist, och sen har en till 600 som står där borta. Ockelbo hade ett modellprogram, och då hade de en modell som hette P, och det stod ju för polis. Så det var ju egentligen, du kunde köpa en som privatperson, men det var ju det att du fick ett med polisutrustningen. Men då var han hade lite mer förvaringsutrymmen. Den hade oftast en ILO 440 eller 400 motor, 2-cylindrig, och så sen hade man hållaren då där framför, sökarlyktor och sånt där. Så att problemet var väl det att han var ju inte så jäkla snabb, så hade du typ en vassare ski så körde du ifrån dem. Så att ja, det var väl inte kanske det direkt bästa, men Ockelbo hade mycket roliga idéer också när det kom till snöskotrar. Väldigt mycket roliga idéer. Det är även som de börjar ju göra snöskotrar, jag tror det är 63, typ så här nyårsafton 63 släpper de första, och det är ju den som heter Turist. Och jag har ju sista året av Turist och 66, den som står där uppe. Och det var ju deras första, men sen 65 så gör de ju första dubbelband, och det är Trioman som den heter. Man tänkte ju så att det skulle gå ovanpå snön.
Skulle inte göra som idag att det ska mer eller mindre gräva det under och gå på rulle eller någonting. Det skulle gå ovanpå snön och därför gjorde man ju, därför var ju dubbelbandaren så himla populär för att den hade ju så mycket bäryta. Och var ju som mer sett som arbetshäst om man säger. Och tills man körde fast då fick du ringa efter tungbärgare. Ja, det var bara vänta till våren. Ta det då. Fick han stå där. Nej gud, jo nej de är tung. Men sen är ju den klassiska egentligen om man ska prata Ockelbo, det är ju 300. Och de som refererar 300 det är ju pistvakt framförallt om man säger här uppe. De har ju en Ockelbo 300 som både Lennart Jäker och kör runt med. Så det är ju den som är mest, och det är väl den som också jag tror nu idag är mest populär. 600-modellen sålde de mest av, men just 300 är väl den som är mest attraktiv att få tag i idag. Men så har du en fjällräddarmaskin också. Jag förstår när den där kom. Och du var ju nöd och den där kom gul och svart, gud så fint. Och det är en Skido Alpin. 69 om inte jag minns fel. Men den där började sin karriär i Riksgränsen åt fjällräddningen. Så att den gick där, fan, som sagt, när den var ny och några år. Och den där var inte i bra skick när jag köpte den. Och jag kan tänka mig att den där har nog rullat, inte bara en gång. När de har kört, för huven var rent skrot. Det gick mycket timmar med plastikpadding för att få ihop den där så han skulle bli någonting som är vettigt. Så att den där har förmodligen haft ett fruktansvärt hårt liv. Men det var ju sådana maskiner de hade. Innan det så hade man ju, du fick ju välja själv vilken skoter du skulle ha. Men du ville ju ha någonting som kom fram. Och det är klart en dubbelbandare då du skulle upp i fjällen var väl klart bästa alternativet. Och så sen så finns det lite annat roligt som typ larven som också är en skapelse i sig men väldigt udda maskin men fruktansvärt rolig att köra. Och kan man köra dem där och är duktig på det så då är ja, jag har kört den där många gånger, har inte riktigt lärt mig än men det kommer väl. Ja, men det man ska förklara för folk, larven är en snöskoter utan skidor. Larven den är byggd i Östersund, Lenko Östersund byggde den där. Och grejen som var det att de kom ganska tidigt, till mitten av 60-talet började man göra de där. Och som jag säger det att de räknade ut att skotarna var så stora och tunga på 60-talet tyckte man. Så det gjorde man istället så att man gjorde bara ett drivband och så satte man allting på. Och sen ska du ha skidor på fötterna och där har du svängningsförmåga. Så när du ska köra, när du ska svänga, då ska du luta skon, du ska burka den. Och sen har du skidorna som står balansen. Och det är precis det jag menar med att de som kan köra de där, det är för jävla roligt att se när de är ute och kör för det är riktigt kul. Jag har kört den där flera gånger och inte riktigt kanske kommit i form än med det men det är riktigt rolig och rolig konstruktion. De hade roliga idéer för. Och det är lika rolig idé som det som står bakom för oss här. Det här är ju nästa vansinne om man ska rent prata för Husqvarna tidigt 70-tal gjorde som alla andra, de skulle göra en snöskoter. Och de tittade lite grann på typ larven men tänkte det att nej, vi gör en lite mindre. Så döper vi om till Tolken. Så den här konstruktionen är det att här ska du inte sitta på och köra, här ska du stå bakanför på skidor och köra. Så det är ju ännu mer vansinne. För här i sitter liksom, det är bara ett litet drivband och här i sitter en Husqvarna 150 kubiks motor. Och så sen står det här bakanför och kör. Så att säkerhetstänket var en stor och det vart ingen succé heller. Det här var som mer eller mindre en flopp. Jag vet inte hur många de riktigt sålda av just Tolken. Men det är en väldigt udda apparat. Den ansågs mer eller mindre som livsfarlig med tanke på att du hade så inga säkerhetsgrejer så fick den här gashängd, då stack han. Och då träffade du väl ett träd någonting eller om du ramlade när du stod på skidor så. Ja, man har väldigt mycket roliga idéer för mig som sagt. Jag har inte kört den här på, ja herregud jag vet inte sist jag hade igång den så att. Och den här är som sagt totalt livsfarlig så att den kan lika gärna stå här och vara en prydnad. Kanske jag lever några år till. Men den har du ju en svart ju. Ja det är ju lysande vet du. Ja nej. Så den här bilen har jag drömt om sen första gången jag såg Jönssonligan när jag var 7 år gammal. Jag ville ha en 64 Impala svart 4-stolpe. Så nu i somras då hittade jag den här, eller jag vet om den här ett tag så då fick jag äntligen köpa den. Så det var, ja ingen är ju lyckligare än jag. För det är ju, det är ju inte alla rätt om man ska säga. Han är ju svart, det är röd inredning men det spelar inte så stor roll för mig. Det är en svart 4-dörr. Sen är det att den här bilen är ju också i originalskick. Jag tycker om att bilen är lite grann original men den här är så perfekt patinerad. Han är inte upprostad utan det är en perfekt bil och sen hade jag takräcket sen tidigare och massa andra grejer. Man har ju sagt jag är ju väldigt stort Jönssonligan-fan så att
Att få äga en 64 in på alla 4 stolpar som är svarta har varit en dröm ända sedan jag var riktigt liten. Så att nu får man egentligen åka runt med banan, ha på sig hatten och åka runt och säga ja visst vet du, det är lysande. Harry. Ja, den här har jag haft länge. Den här hade i 63an tidigare. Men nu när jag köpte den här så fick den flytta över. Men det är nästan på pricken likadan som Vanheden. Nästan. Den är lite brunsvart den han har. Många säger att den är svart men den är lite mer åt brunsvart hållet. Så den där var perfekt. Det heter sporthatt har jag fått höra. Att man hade sån här hatt, det var att man var lite sportig förr i tiden. Alltså att någon gång det var sportigt att ha hatt. Men det är något form av sånt i alla fall. Så det är lite kul. Passar bra den där. Synd bara det att jag har lite för stor skalle så jag kan inte riktigt ha den. Men den får följa med i alla fall. Ja, men jag håller på att samla på med lite grejer. Jag har, doktorsväskan har jag och massa andra kuriosa saker runt omkring. Trafikkoner bland annat och lite andra saker. Så att de som vet, de vet ju vad det här är för regnummer. Det är en H350 är väl nog Sveriges mest kända regnummer. För det är ju det som är på Vanhedens bil. Det enda jag letar just nu det är ju mobila sektioner. En sån här bärbar telefon som man har i. Som Vanheden har i Jönssonligan dyker upp igen. Men det är ju ingen, det som är tråkigt är ju det att det är ju ingen mobiltelefon. Det är ju en bärbar telefon som man hade, hemtelefon som man hade i huset. Och jag vet inte vad det är för märke på så en sån håller jag på att leta efter. Så att det är, har kikat runt lite grann men det verkar vara ganska svårt. För det är ju ingen som har kvar en bärbar telefon idag. Hemtelefon finns väl inte längre. Men moped har du också? Ja, Suzuki K50 1978. En Black Spirit. Den köpte min farfar till min far när han var 15. Och så sen så har den där bara blivit kvar. Så den här mopeden har alla kört. Så det är både farfar, så både min farfar körde den, min farsa körde den, min farbror har kört den, jag och mina syskon har kört den. Så alla har kört den här mopeden. Och det är ju lite roligt för att det är historien bak i det, men sen också att det är just en K50 Black Spirit. För de gjordes bara ett år, de gjordes bara 1978. Och det enda skillnaden på den här mot för en vanlig K50 det var det att den hade skivbroms fram. Och så sen så var den gamla lyktan där. Lyktan och hastighetsmätaren sitter ihop. Så det är egentligen enda skillnaden. Så just färgsättningen då med stripesen och allt den här. Så den här är också helt original och i fantastiskt bra skick för den här har använts mycket, den här har körts mycket och som sagt den har bara funkat. Det är roligt för att den får vara kvar. Det var en som var hälsade på mig för några år sedan som var väldigt sugen att köpa. Han gav ett enormt högt bud tyckte jag för en moped och jag sa det att nej den är inte till salu och sen när jag berättade för farsan då tittade han på mig och säger bara du sålde han väl inte? Jag bara nej den är kvar. Den här ska aldrig säljas, det är för mycket historia bak i han, om man säger så. Men du, vilken rolig samling. Ja, det har blivit en del prylar genom året och det är lite roligt, ja. Vad har du på tur då? Har du några fler projekt? Ja, jag har ju några fler. Jag håller just nu på, jag har som inte har stående här inne. Jag har lite fler bilar. Och som jag håller på att renovera. De ryms inte ens här inne. Nej, men jag håller på med just nu med en 75 Mercedes 230 som jag håller på att snygga till. Så det är väl planen att den ska bli klar. Sen får vi väl se. Hittar jag alltid på något nytt. Så att det finns att göra om vi säger så. Så jag håller med oss just så att. Jag får tacka så hemskt mycket för besöket här. Ja men du, roligt att du ville komma. Ja, och sen får vi säga på återseende för jag vill gärna stanna här nästa gång jag åker förbi. Du är så välkommen, det är bara att svänga förbi.